Det händer mycket inom elflyg och januari 2022 är inte annorlunda på något vis. Här är ett litet axplock av allt som händer just nu. Jag heter Johan och den här kanalen handlar om regionalt elflyg, EVTOL och drönare. Det är jättekul och lärorikt för mig att få kommentarer på mina videos, så fortsätt gärna med det. Och vill du inte missa någon av mina kommande videos så prenumerera gärna på kanalen. Låt oss hoppa rätt in i nyheterna. Aviation gör taxitester just nu med sitt Alice och förväntas premiärflyga vilken dag som helst. Taxandet har gått i 80 knop som mest och jag tror inte det behövs mycket mer än så för att det här planet ska lyfta. Samtidigt som denna spännande milstolpe står för dörren så är det lite turbulens i ledningen av bolaget. Aviations ordförande, som även är vd för motorleverantören Magnix, Roy Gansarski, har klivit av och ersatts av Dominic Sprague. Det finns ingen orsak till bytet kommunicerat från bolaget. Jobys första förproduktionsprototyp fortsätter sitt testprogram och har nått 330 km/h i maxhastighet eller 178 knop. Joby har också byggt klart sin andra prototyp som de väntas börja flyga med inom kort. Kinesiska Autoflight har etablerat ett dotterbolag i Europa med syftet att EASA certifiera sin EVTOL-farkost för en pilot och tre passagerare till 2025. Svenska Jetson har fått mycket uppmärksamhet för sin renodlade sportflygfarkost, Jetson One. Den har en vikt på 90 kg, har 20 minuters flygtid, maxhastighet begränsad till 102 km/h och max flyghöjd på 1500 fot, eller knappt 500 meter över marken. Det har varit en del diskussion om vad som egentligen krävs för att få flyga en sån här maskin. Jetson säger att den tar 5 minuter att lära sig och tydligen så säger amerikanska luftfartsmyndigheten FAA att det inte krävs något flygcertifikat eller utbildning överhuvudtaget eftersom farkosten väger mindre än 250 pounds, vilket motsvarar 113 kilo, och inte går snabbare än 55 knop som är de 102 km/h som farkosten är begränsad till. Jag har lite svårt att få ihop det här om jag ska vara helt ärlig med det som jag har lärt mig om flygsäkerhet så här långt. Är det verkligen möjligt att släppa de här flygfarkosterna fritt i luften med helt outbildade piloter? Svenska Everdrone, som har en tjänst där man med drönare flyger ut hjärtstartare, har nu för första gången räddat liv, vilket har fått mycket stor uppmärksamhet internationellt. Stort grattis till vd Mats Sällström med team. Det har varit en ganska oklar situation om vilken myndighet som egentligen ska ansvara för att styra upp alla drönare som snart kommer finnas i luftrummet i Sverige. Nu är det till slut klart att det blir Luftfartsverket som får regeringsuppdraget att etablera system och tjänster för obemannad luftfart. Och så här står det i pressmeddelandet. Syftet är att säkerställa luftrumskapaciteten för en strukturerad och säker utveckling av drönartrafik i det undre luftrummet. Jag kommer återkomma till just det undre luftrummet och hur det kommer att kontrolleras i en kommande video. Det har synts drönare över våra kärnkraftverk och på andra ställen med misstankar om att det är främmande makt som står bakom. Diskussionerna går varma om varför vi helt enkelt inte skjuter ner dem. Själv undrar jag varför vi inte flyger efter dem med egna drönare för att se var de tar vägen. Skydio, kameradrönaren som är extra bra på att undvika hinder, har fått en uppgradering. Skydio 2 Plus går nu enkelt att programmera att flyga en komplex rutt som inkluderar ett antal fördefinierade scener. Tack för att du har tittat den här gången och vi ses i nästa video.